Ja, det förekommer ju en del bedrägerier och stölder riktade specifikt mot äldre personer. Mm. Polisen drar igång en kampanj för att förhindra detta och förbereda äldre på vad som kan ske. Och en del i kampanjen är små filmer. Vi ska titta på ett exempel. Hejsan! Hej. Jag heter Karl, jag är från fastighetsbolaget. Jag ska bara komma in och se på dina vattenrör. Du, jag har glädjen att meddela dig att du har vunnit på din postkod. Grattis! Nu ska vi se, nu ska vi lösa det här. Du ska få pengar insatta på ditt konto. Så vad jag behöver från dig är ditt kort. Kontokort och sen din PIN-kod. Vi har det på bilen nere, har vi som en transaktionsautomat. Aha. Så går jag ner och så får jag över de pengarna till dig. Tekniken. Så kommer du ha dem på några minuter bara. Tekniken, så bra. Visst är det bra? Ja, här är kortet. Perfekt. Och jag har 6207. 6207, ja, men det kommer jag ihåg. Mm. Mm. Ja, en vettig fråga. Välkommen Ditte Westin, du är från polisens bedrägerirotel. Alltså det är lätt att skratta åt de här små sketcherna, men det här, alltså, man ska ju inte känna sig korkad. Det är ju lätt också att gå med på det, eller hur? Ja, för att de här personerna som knackar på, och ofta har man ringt för också och förvarnat att man kommer. Mm. De är precis som i inslaget här, så är de propra. De ser trevliga ut, de uppför sig belevat och de har en trovärdig anledning. Mm. Hur ska ni kampanja? Hur ska kampanjen se ut? Det vi har gjort, inledningen till den här kampanjen, är att vi började lägga ut rekonstruktionsfilmer som vi själva har spelat in på Facebook, Polisen bedrägeri. Mm. Av den här arten? Ja, det är de filmerna. Sen så kom vi fram till att vi skulle kunna använda dem mer i ett pedagogiskt syfte och göra ett utbildningspaket till organisationer som i sin verksamhet regelbundet arrangerar träffar och möten för äldre personer. Mm. Och då kontaktade jag PRO och SPF Senioren och Brottsofferjouren. Så satte vi ihop det här pedagogiska materialet tillsammans. Vad får ni för reaktioner när ni träffar äldre människor? Det är många som är rädda för att bli utsatta för bedrägerier. Man är rädd, orolig, men framförallt när man har blivit utsatt för ett bedrägeri så är skamfaktorn väldigt stor, så att man anmäler tyvärr inte, så att vi har inte hela bilden hur allvarlig den här problematiken egentligen är. Vad är det för typer då som knackar på och utger sig för att vara fastighetsskötare eller och så vidare? Det är väldigt, hur ska jag säga, det är inte så stereotypa personer som man skulle kunna tänka sig, utan de ser ju, de kan vara klädda i fastighetskläder. Ibland ringer man på och påstår att man är från hemtjänsten eller sjukvården. Då kan man ha sjukvårdsmaterial med sig och vara klädd som en sjukvårdare. Så att de använder attribut för att förstärka intrycket av att man är en seriös aktör. Det är en fin balansgång, för man vill ju inte skrämma äldre heller. Det är lätt att äldre blir isolerade och inte vågar släppa in någon eller prata med någon. Och så det är en fin balansgång. Ja, och vi har hittat den, tror vi, i det här paketet. För att vi säger att det man gör, det är att man bygger upp ett självskydd hos den äldre. Att tidigt identifiera, det här skulle kunna utvecklas till ett bedrägeri. Men om jag agerar på det här sättet så kommer jag förhindra att jag blir man utsatt. Ja, precis. Man behöver inte vara rädd för de människor som knackar på, utan man ska bara vara uppmärksam på hur de beter sig. Ja, och vissa signaler. Och i det här pedagogiska materialet så ingår det också att göra lite praktiska övningar hur man tar sig ur en sån här situation. Och det hjälper det om man har fått se och förbereda sig, tittat på era videos till exempel? Ja, det är så polisen förbereder sig, mental övning, mental träning. Mm. Och generella rådet är, om man misstänker att nu är det något fuffens på gång, då ringer man polisen. Ja, jag rekommenderar äldre att alltid ringa polisen när man misstänker att man är utsatt för ett bedrägeri. Ska man ringa när personen i fråga står där i dörren då, eller vad gör man? Ja, det är egentligen det bästa, eftersom då kan polisen komma och gripa på bar gärning. Mm. Så att, det är bra att göra det. Ja, tack snälla. Och om man vill titta på de här filmerna, var kan man gå in någonstans? Just nu så ligger de på PROs hemsida och SPF Seniorernas hemsida. Så att där kan man, men vi har också filmerna på Facebook, Polisen bedrägeri. Polisen bedrägeri. Tack för tipset. Ja.